ska barnen på avdelningen Tellus på Strandparkens förskola ha mattebingo. Förskolläraren Tina startar appen och instruerar barnen. Så det går ut på att räkna. Det är plustal som går upp till 12 och det gäller att få, som i bingo, 5 i rad. Ja, det var 12. Rösade. Så har vi 4 och slänger till 1. 5. 4 och lägger till 1. Tor. 5. Bra. Ja, det var 5. Snart har vi bingo. 2. Jag har 2 och så lägger vi till 3. 1, 2, 3. Vänta lite så alla hinner tänka lite. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alla klara? Ja. Emma? 5. Bra, Kiva. Bra, Emma. Nu har vi 7 och så lägger vi till 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Är du klar? Nej. Bra, Sara. Du visste att det var 8 och du övertalade Rimma att det var 8. Det var bra jobbat. Jag är bra på att räkna. Jag lärde mig hemma. Har du lärt dig hemma? Du lärt dig hemma. Då har vi 2 och så lägger vi till 4. 6, 1, 2, 3, 4. Mattebingon engagerar alla barnen. De räknar för fullt på fingrarna. Eller Tor här som räknar och mumlar och pekar för sig själv. Tillsammans hjälps de åt. Tor får svara, men han får assistans av kompisen som pekar. Peka där. Nej, det var fel. Men jag tror du sitter på fel siffra. Jag hängde inte med riktigt här, Tor, men du hängde med. Nu har vi 1. När barnen har spelat ett tag så blir det tydligt att ett av barnen, en flicka, har kommit på ett knep. Hon tar den stora siffran först och sen plussar hon på de mindre. Det uppmärksammar förskolläraren Tina och börjar instruera barnen. 3. Sen, då kan man ta den stora siffran först. 5 och så lägger man till 1. Vad blir det? 3. Fyra, fem, sex, sju, Saga. Sju. Jag förstår. Åh, bra!